Jag upplevde det som ganska gapigt och ganska skrikigt, och det är uppenbart att Socialdemokraterna nu har släppt alla hämningar och vill amerikanisera debatten fullt ut med anklagelser om diktatur och statskupp och illegitim regering och allt möjligt. Jag vill helst inte ge mig in i den leken. Men menar du att det är de som bär ansvaret framförallt för att tonläget höjs här? Ja, den debattartikel som vi såg i dag, eller om det möjligen var igår i Dagens Nyheter från Magdalena Andersson, den handlar ju bara om det att man höjer tonläget till liksom maxnivå. Och jag tror inte att det är bra. Långsiktigt är det jättefarligt att ge sig in i den diskussionen när man rimligen vet att man har fel. Sverige är inte på väg att bli vare sig Ryssland eller Ungern eller en diktatur, utan väljarna har sagt sitt i ett val. Magdalena Andersson förlorade regeringsmakten och nu gör vi saker som hon inte tycker om. Det betyder ju inte att vi är på väg mot diktatur.